Idag ska vi åka till Dreamworld. Det är en nöjespark som ligger ungefär 50 minuter utanför Bangkok. Det finns lite snöland, det finns karuseller, det finns djurpark och massa mat och lekland. Allt för barnen. Så titta vidare på våran film får ni se hur mycket barnen gillar det här stället. Så, nu är vi framme. Det är Thailands Disney World ungefär kan man säga. Kanske inte riktigt så stort, jag vet inte. Men det ska vara ganska stort ändå. Det blir en rolig dag tror jag för barnen. Oj, de får ramla där borta. Ska vi också gå och ta lite kort kanske killar här utanför? Kolla så fint. Vi ber någon att ta kort på oss. Ja. Ska vi gå och se? Känna lite. Ja, men först har vi karusellerna. Thank you. Vilken bok som var där? Ja, det ska vi. Vilken färg tror vi får den i? Grön. Tror du det? Ja. Kanske. Coola. Ja. Wow!
เราไปจอดสักครู่นะครับคุณท้าบอกว่า Bravo Emil. แล้วจะพอเดินเข้ามาไล่จะพอเดินเขาจะได้ปลอดภัยเวลาท่าลงเนี่ยเราไปที่ข้างหลังยืนซ้ายบริสุทธิ์นะตัวเองมือซ้ายบอกเพื่อนด้วยครับผมช่วยยันกับพอเดินนะ Sitta stilla hela tiden. Okej? Okej? Hejdå! Vi ses snart! Får du sitta stilla? Wow, killar! Emil! Emil! Hej! Nu är vi själva lite grann. Ja, Barnen åker i Grand Canyon. ja det är nog väldigt lite själva. Jag tror det kanske tar några minuter bara, max. Det är jättevarmt och jätteskönt för barnen. Ja, det Verkligen. är roligt för dem. De är inte så stora våra barn, de är 2-4. Men Så det är uppskattar kul. väldigt mycket. Ja, för att de får åka själva lite. Ja. Emil! Lite ha det. Lite ha Den är borta det. nu. Kolla här är fiskar också. Lite ha det. Jag vill inte ha den. Jag vill också. Ja, det går att kolla här. Jag vill inte ha den. Påfågel också. Jag vill inte ha den. Nej, ska hon ta den? Ja, men gå till hon. Gå till kanten där så tar hon fågeln. Jag vill ha den i alla fall. Emma. Vill Emma? Va? Stopp. Det är sådana fiskar du gillar, Danne.
Det är svettigt att gå på en nöjespark i 30-35 grader värme, så efter den här dagen fick vi bada lite i poolen och ta några dopp. Hej då, vi ses nästa video.